Det är Hellis eller så är det botten. Nej, det är inte botten, det är inte. Nej, för fan, det är Hellis är det. Nej, det är säkert. Jo, för, nej, för helvete. Detta är Helliflunda, ring snart. Oh. Det här är stort. Kolla här. Det här är riktigt stort. Grabbar, det här är stort. Kronor. Det är en omöjlighet. Det är sig. Det är samma fisk, kanske. I helvete heller. Du får hålla in och hota. Ja, men din fisk är ju lite stor. Ja, vänta, kolla hur linan går här nu. Nej, inte så. Jo, så. Och så tar Zacke. Nej, detta är ingen sig. Jo, det är det nog. Men nu, ja, men så ska gubben sitta med igen. Nej, jag tycker det här är tungt. Jag säger det alltså. Är det en lubb? Ja, det är en lubb. Den drog så in i helvete. Jag ser den. Ja, men akta Zackeslina nu. Toppa honom sen. Gå runt varandra igen. Gå runt. Hjälp Pontan här så... Var Pontus då? Han har en liten toska jävel bara. Du har en stor tosk på Zacke. Kan du ha det? Han tänkte. Är det tung Zacke eller? Ja, det. Är det någonting du vill säga till publiken? Gör inte om detta hemma. Det här kan vara en stor tosk du har Zacke. Jag säger detta är stort. Jag är helt övertygad om. Det här tar... Jag tar tillbaka den. Jag vill se. Nej, en slank jävel. Den är lite lös va? Nej, släpp tillbaka den. Om det går. Fick jag inte om jag fick den på bilden. Flytta på dig Pontus. Nej Pontus, och så tar du den här och så filmar du. Istället. Jag tror att jag tackar honom för att det är så. Nu blir den här filmen jävligt knasig. Men... Det går klippa. Så ser vad Zacke har här. Vilket ställe kan använda. Jag tror att det är en stor jävla sås. Är det tungt Zacke? Med tanke på att det är 130 kvar. Så... Fast han är så jävla glömlig Zacke. Så vi kan ju vara bra på det. Nej, jag kanske tog den långt, men jag tyckte den drog jävla där nere. Har du någon bäst? Det var det. Eller var det som en mänsklig? Det kan ju vara någon. Zacke gnäller ju rätt upp till fast. Nej, det är riktigt jävla glansbil. Fan vad långt då. Kolla den borta. Den är fin nu. Den är stor alltså. Den är riktigt stor den tosken alltså. Pontus? Ja. Vad var ditt rekord på, sådär? Den där är riktigt stor. Vilket as. Han är lätt över 20 kilo. Alltså. Ja, jag har över 20 kilo. Pontus. Oj, han sitter det där. Han går upp så går det konstigt. Oj, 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 oj. Oj, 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 oj. Åh, oh, nej, vilken tål. Helvete! Kolla in! Grabbar. Fattar vad stor den är!